Nie ma. Kropka på er kusin. Många säger ju att en julkonsert inte är fulländad utan Stilla natt. Utan natt, säger du. Och Stilla natt. Håller någon med mig? Jag tror inte om natt utan Stilla natt. Ja, trodde i Luleå var det en som höll med. Jag håller med, det är en av mina absoluta favoriter. Men vet ni hur den uppkom? Nu ska ni svara nej, för annars har jag ingen aning om jag ska fortsätta. Tack. Fantastiskt av mig. Det är nämligen så här, 1818 i en liten by utanför Salzburg så pajade plötsligt orgeln på julafton. På juldagen var det meningen att ett stort orgelverk för kör skulle utföras då. Då kan man förstå paniken. Tyckte att han lite liten musfamilj fick bo i orgeln, en liten parentes. Men då hände följande. Prästen Josef Mohr och organisten Frans Gruber satte sig ner och fick ihop lite luft. Och det är där vi kommer in, va? Vi ska nu framföra originalversionen av Stilla natt, som den var tänkt. I vals, tack. Thank you.
Mm-hmm.